Hej! Här kommer ett litet tips som kan göra det enklare när man redigerar på en Wikipedia på ett språk som man kanske inte fullt behärskar. Här är jag till exempel inne på artikeln om Melodifestivalen på japanska Wikipedia. Och japanska kan jag inte alls. Så då blir det lite svårt att följa med vad som händer här. Men det man kan göra är att gå in på sina inställningar. Och istället för att välja språket japanska så ändrar jag till, scrollar ner väldigt långt här för att komma till svenska. Och trycker på spara. Det finns bara en knapp så det är den som sparar. Och vips, ska vi se. Om internet är med där. Så har jag helt plötsligt gränssnittet på svenska här. Vilket gör att det blir ju mycket lättare om jag går till en slumpsida på japanska Wikipedia. Så kan jag ändå se vilka knappar som är historiken och vart man redigerar och så vidare. Texten såklart är ju kvar på japanska så som den är skriven. Hoppas att det kan hjälpa till.